I don't mind driving you crazy. Jason Derulo. I heard you like to go fast, girl. Juicy J. No, I don't run out of gas, girl. Yes, sir. So would you let me pull up to your bumper? Allihopa, det var ett bra tag sedan sist och det här är min första video på året 2016. Och i den här videon så ska jag göra en kollektiv haul. Så det här kommer från december till januari, lite vad jag har fått och lite vad jag har köpt. Så jag tycker vi kör igång för det är väldigt mycket jag ska visa upp. Så jag tänkte då börja med vad jag fick runt den 1 december, då var min födelsedag. Det som jag fick av min mamma och pappa har jag redan visat i en vlogg, så jag tänkte ta och visa vad jag fått av mina två systrar. Och av min lilla syster så fick jag ett sånt här kit med glitter till naglarna, eftersom jag tycker om att hålla på med naglar. Och det är jättefina färger, det finns liksom olika nyanser i lila, i blått, i grönt och lite juliga färger och andra färger. Så den blev jag jättenöjd med för att jag tänkte beställa själv ett sånt här kit. Men jag har inte gjort det för att jag vet inte, lite lat och så. Men det fick jag i alla fall, så det är jag jättenöjd över. Det andra jag fick är en nagelpenna som man ska rita med på naglarna helt enkelt. Jag har inte testat den än för att jag har ingen aning om vad jag ska göra för någonting, men jag ska testa den och se hur det funkar och så. Men jag är jättetaggad på att testa den här, för att den, ja, det verkar så enkelt att bara ha en penna och liksom rita mönster och sånt med. Så det jag fick av min storasyrra är till att börja med två par såna här mysiga strumpor, vilket är perfekt nu när det är kallt. Och jag fick i rosa och i blågrönt typ. Så det är jag väldigt tacksam för att jag behöver verkligen sådana nu när det är kallt ute. Och då är även kallt inne i huset också. Det andra jag fick är en Duo Contouring från Makeup Store. Och jag vet inte om det här är den nya kollektionen eller nyaste. Jag vet faktiskt inte. Men jag fick en contour kit från min storasyrra. Och det här är i färgen Dark. Och den här är i kräm contouring. Så det var roligt att testa. Jag har aldrig haft en contouring förut, så den här är jag jättetacksam för. Och kommer att köpa den igen, helt klart, för den är bra. Sen så fick jag en sak lite grann efter min födelsedag. Och det är den här jackan ifrån Chiquelle, som jag tycker är jättesnygg, som jag fick av min pojkvän. Och den här har de flesta YouTubers och bloggare. Man ser dem rätt ofta. Jag valde färgen röd för att jag tycker om färgen röd så mycket och jag tycker att det passar mig. Och den här jackan är min favoritjacka. Jag använder den så ofta som jag kan och jag är jätteglad att jag fick den av min pojkvän i födelsedagspresent. Nu tänkte jag visa saker som jag har köpt själv och jag tänker börja med att ta ifrån det första jag köpte till det som jag köpte senast. Så till att börja med så köpte jag en svart vanlig polokrage ifrån H&M som är långärmd. Och den här köpte jag mest på grund av att jag hade en dansuppvisning där man behövde en sån tröja. Så då köpte jag den. Och jag tänkte så att jag köpte den, jag kommer aldrig använda den här igen. Men helt ärligt, den är jätteskön och gosig att ha på sig. Så jag älskar den här tröjan. Och ja, så den gillar jag verkligen. Så jag var i Skärholmen som ligger vid Stockholm i decembermånaden, under december. Så jag tänkte visa vad jag köpte där för någonting. Och till att börja med så var jag inne på New Yorker. För er som inte vet det så är det min favoritaffär. Och jag önskar verkligen att de hade den här där jag bor. För att jag hittar alltid någonting där. Så jag hittade två tröjor där som liknar varandra ganska mycket faktiskt. Och vi kan börja med en av dem. Såklart. Den här köpte jag. Och den är mörkblå, grå, långärmad och det är även fleece i den. Och jag tyckte den här tröjan bara var så himla skön för det första. Och sen så var den så snygg tyckte jag. Och jag var bara tvungen att köpa den helt enkelt.
Jag äger inte så många långärmda tröjor kan jag säga, men nu på sista tiden så har jag börjat köpa det. Annars gick jag alltid runt med linnen under sommaren och vintern och höst, alltså året om. Men nu har jag börjat köpa lite långärmda tröjor, vilket är jätteskönt, och jag vet inte varför jag inte gjort det förut. Men den här köpte jag i alla fall och jag är jättenöjd över den. Den andra tröjan liknar som sagt den första tröjan ganska mycket, och det är mest färgen på tröjan. Så här ser den ut, den är också här gråa blåa färgen och den är långärmd. Det som skiljer är att den här tröjan är tyngre, det är inte fleece i den och det står en text här. Det står smile, it's confused people. Så den var jag bara tvungen att köpa också. Sista affären som jag var inne på i Skärholmen där jag hittade någonting att köpa var Tiger. Och jag älskar den affären för de har så himla mycket saker där och jag hittar alltid någonting där. Så det första jag köpte är mer nagelsaker eftersom jag tycker om att hålla på med naglar. Och det är nagelpynt heter det, men det är liksom nagelfolie. Jag har inte testat de här än, men jag var bara tvungen att köpa dem. Jag ska testa dem någon gång. Och det är i färgen silver, lila, guld och typ, ska man säga typ, ja men lite blandat. Så det köpte jag och är jättetaggad på att testa. Det andra jag köpte är mer nagelsaken, så nagelglitter. Och det är i massa olika färger och jag bara tycker om att köpa saker till naglarna helt enkelt, eftersom jag tycker om att fixa dem. Så ja, med nagelglitter. Det sista jag köpte där var en makeup holder. Jag behöver rensa lite och jag har inte så mycket att ha mitt smink och sortera det i och så. Jag har en från IKEA som är större, men jag vill ha mer. Så den köpte jag. Och den ser ut så här och den är bara i plast, så finns det lite så här, ja, man kan ha olika saker i, typ läppstift och sånt, så finns det en stor och här kan man typ ha borstar eller någonting, jag vet inte riktigt. Men den köpte jag också från Tiger. Och nu kommer vi till de sakerna som jag köpt mellan december månaden och när jag var på mellandagsrea. Så det första jag köpte är en body butter från Dollarstore. Och det är den här som jag redan har, som återfuktar jättebra tycker jag. Och det är i lukten mango och papaya. Sen så köpte jag även två doftljus där när jag var på Dollarstore. Och det här är första lukten, som är lukten doft av vinteräpple. Och den andra doftljuset som jag har därifrån är i lukten vattenlilja och guava. Och de, alltså den här luktar så himla gott. Åh. Så de två köpte jag på Dollarstore. Och sen så är jag inne på Europen och då köpte jag två par örhängen. Ett par silverhjärtan, ett par guldörhängen typ. Eller så här, alltså det är inte riktigt guld, men ja, fake guld med blå sten i. Och jag ursäktar verkligen för ljuset nu, för att nu börjar vi lite mörkt. Så jag måste skynda mig så det inte blir jättemörkt i videon. Så ja, de köpte jag på Europen. På Cake så köpte jag två stycken ansiktsmasker. En i choklad och en i hallon och granatäpple. För att ha lite hemmaspa och så. Så det köpte jag. För att det var jättelänge sedan som jag hade ansiktsmask. Så jag tyckte att det var på tiden. Sen var jag inne på Yankee Candle. Och där köpte jag ett doftljus. För er som inte vet det så älskar jag doftljus. Jag köpte den här doften. Och det är i doften polkagris. När jag luktade på den innan så var jag ganska skeptisk över den, ser man så. Ja, för att jag vill ha en juldoft och de hade inga juldofter typ. Men sen de fick in några juldofter så tyckte jag att den här luktade ändå goda. Så jag köpte en i polkagris. Sen var jag inne på Ica Max med pappa och då köpte jag ännu ett doftljus. För det var extra pris. Så jag köpte ett som den ser ut så här. Är väldigt julig och fin. Och det är lukten äppel och kanel. Den luktar verkligen jättegott. Och förpackningen är bara hur gullig som helst. Och ja, nu har jag väldigt många doftljus som jag kan elda upp helt enkelt. Okej, så sista saken innan jag går över till mellandagsrea och köpte där. Är de här tofflorna som jag köpte ifrån Rusta.
tror jag var. Ja, de är verkligen jättemysiga och jag älskar dem så mycket. Jag går i dem typ hela tiden och de är varma och sköna. Så ja, de köpte jag. Så nu går jag över till det som jag köpte på mellandagsrea. Det första jag köpte var en sak från Kjell & Company. Och det är egentligen bara ett mobilskal som är i leopardfärgad rosa. Och jag älskar mobilskal och ja. Så jag köpte det här för att det var bara så snyggt och jag älskar rosa och leopard. Så ja, det var ett måste. Sen köpte jag även det mobilskal som jag hade på min mobil. Och det är typ blågrå. Och jag tycker det är bara så himla fint. Jag var inne på The Body Shop och hittade en body lotion där. Och det här är i lukten passionsfrukt. Den luktar så himla gott och alltså de åt för fruktan så himla bra. Så den köpte jag också. Sen var jag inne på Gina Tricot och vi kan börja med den här tröjan som jag har på mig nu faktiskt. Men den köpte jag där på mellandagsrea. Den är jätteskön och det är den enda poloklagen jag har. Gud, jag kan inte prata. Polokragen jag har som inte har armar. Så den tycker jag är jätteskön och jag har aldrig haft en så här grön färg förut på något klädesplagg. Så jag tyckte att why not? När jag även var inne där så köpte jag ett par underkläder på rean och ni kan bara få se en liten snabb blick på dem. Så ser de ut. Så. Så det var det jag köpte på Gina Tricot. Sen var jag inne på Kicks och där köpte jag en ögonbrynspenna från Isadora som är i 21 Dark Brown. Och sen så köpte jag två stycken läppstift. Den ena heter Supernova som är ifrån märket Viva La Diva. Och den är lite brun lila typ. Ja. Och sen så köpte jag ett till läppstift som kommer från Kicks egna märken som heter Come On Brock eller något. Och den är lite nude färgad och den är jättefin den också. Jag tycker om de här båda lika mycket. Sen var jag inne på Bic Book och där hittade jag en partytröja, eller om man kan kalla det. Jo, partytröja, för jag tänker inte ha det till vardags. Och jag bara älskar färgen på den här tröjan. Alltså, den är så snygg. Och den ser ut så här. Det är guldsvart glitter. Den har en liten polokrage. Och sen så är det, ska man säga, kortärmad. Och den är så himla snygg. Och jag, alltså, direkt när jag testade den här så bara faller jag för den direkt. Jag bara, jag måste ha den. Även fast jag inte kommer använda den så ofta. Men den är så snygg. Och den finns även i silver också. Och sen sista påsen som är H&M. Till att börja med så köpte jag en hårprodukt som är hårolja från Proffs. Sen så köpte jag en ögonskugga på rean som är av Maybelline New York. Och det är en väldigt ljus. Jag brukar ha det längst in här vid ögonvrån och så. Och den började ta slut i mina ögonskuggspaletter. Så den köpte jag. Sen till den sista saken i H&M är en kofta som är så snygg. Den ser ut så här. Den är long end. Och så är den vinröd. Alltså jag älskar den här färgen så himla mycket. Och den är så här jättegosig. Och den är ganska tunn men den är hur gosig som helst och jag bara älskar den här koftan så himla mycket. Den köpte jag också på mellandagsrea och det var det sista jag köpte helt enkelt. Det var allting för den här videon och jag hoppas ni inte störde er för mycket av skillnaden mellan ljuset. Eftersom jag inte har några studiolampor så har inte jag liksom samma ljus hela tiden utan jag använder mig av dagljuset och lamporna här inne i badrummet. Men om ni tyckte om den här videon som är en kollektiv haul så ta och gör en tummen upp. Och gör även tummen upp om ni vill ha fler sådana här videor. Så klart så kommer det inte bli så här mycket saker varje kollektiv haul eller haul video jag gör. Eftersom nu var det mycket mellandagsrea saker som jag hittat och även födelsedagspresenter. Men ja, jag hoppas ni får ha en god fortsättning och så hörs vi i nästa video. Hej då!